Se om jag lyckas inte trassla in mig någonstans också. Ja, Bert Lallin heter jag. Miljösamordnare på Hammarö kommun. Ungefär som en miljöchef i ett privat företag. Alltså jag har ansvar för att kommunen ska nå hållbarhet. Och 2013 så tog politiken på Hammarö beslut om att man ville se förändring när det gäller hälsofrågorna i förskolan. Och då gick man in med ett initiativ från majoriteten att det skulle bli en giftfri förskola på Hammarö. Och det är samtidigt med att det hände i Karlstad också, så det fanns ju en bra koppling till det. Och jag hade då möjligheten också att få samverka då med Karlstad och föra dialog med dem kring de här frågorna. För det är inte alldeles enkelt. Så syftet är ju att vi ska minimera skadliga kemikalier i barns vardag. Som ni förstår så kan vi inte ha en helt giftfri vardag. Det går inte i dagsläget. Men vi kan definitivt minimera den. Och det är inte så krångligt egentligen. Så här gick det till väga för oss i alla fall. Diskussionen med mig som miljösamordnare ledde till att vi fick ett politiskt initiativ. Och vi bestämde oss för att vi behöver fokusera på förskolebarnen i första etappen, eftersom vi hade Carl Gustav med flera som verifierade det. Naturskyddsföreningen hade kört sitt projekt giftfri förskola. Och jag började diskutera med förskolechefer och utvecklingsledare som vi har som jobbar med frågorna. Och vi kom fram till att det vore bra om jag hade en löpande dialog med Karlstad, eftersom de hade kommit igång. Och vi ville sätta igång och skapa oss ett nuläge. Så jag tog hjälp av två miljövetarstudenter som var hos mig på praktik. Och de började göra stickprovsinventeringar på två förskolor. Och använde sig då av Naturskyddsföreningens inventeringsmall. Och vi gjorde intervjuer med förskolechef och personal då. Och vi konstaterade då tyvärr att det fanns, som vi misstänkte, produkter i förskolorna som inte var helt fria från riskfyllda kemikalier. Och vi ville gå vidare helt enkelt, för att den stickprovsinventeringen konstaterade att det var underlaget visade att det fanns risker. Och vi kunde inte nöja oss med det, eftersom det var så olika resultat från de olika avdelningarna. Vissa avdelningar hade kommit en bit på väg, andra hade större bekymmer. Så sommaren 2014 så började de två tjejerna inventera tillsammans med mig alla förskolorna. Och vi bestämde oss också på bildningsförvaltningen, var det ganska tydligt och från min sida också, att alla barn är Hammarös barn. Så att friskolorna ingick också i inventeringen. Så att vi tog med både friskolor och kommunala verksamheter. Och det vi konstaterade var ju det att även friskolorna hade ju ett engagemang och intresse i frågorna, så att de var ju jättetacksamma för att vi tittade på det där också. Här ser ni exempel på produkter som vi hittade. PVC-djur, skumplastmatter, kallskum, PVC-överdrag som ska efterlikna skinn men som är PVC utav modell äldre. Efter vi hade gjort nulägesinventeringen så kokade vi ihop material från Sundbyberg, Naturskyddsföreningen, Kemikalieinspektionens information. Och så försökte vi få till en åtgärdshandbok för personalen och en guide för giftfria inköp. Och sen gjorde också tjejerna enskilda återkopplingar till alla 54 friskolor också, så det är 58 avdelningar då. Gjorde de enskilda återkopplingar till varje avdelning med det här rekommenderar vi att ni tar bort direkt. Det här är lämpligt om ni jobbar med på sikt. Och det här är positiva saker ni har på förskolan. Och det som var intressant var ju det att vi hade allt ifrån helt nyöppnade avdelningar i nya byggnader till väldigt gamla förskoleavdelningar i byggnader långt, som är byggda långt tillbaka.
Men överallt så hittar vi riskprodukter. Tyvärr även i de nya. Det var ju så att det var byggnaden bra, det var bra planerat och sånt, men problemet istället var ju det att hade man tagit med sig grejer från den gamla avdelningen. Så att det förföljer och följer efter. Lite axplock från vad som var bra och vad som var lämpligt att undvika. Playdo av egentillverkad Playdo-deg. Suveränt. Garanterad kontroll på innehållet. Inga riskkemikalier. Mycket populärt hos barnen. Det vet ni som är förskolepersonal också. Och jag som förälder vet att det är uppskattat. Det ska degas varenda förmiddag när man kommer till förskolan. Slime kan man göra av potatismjöl till exempel, vatten, hushållsfärgämnen och liknande. Det finns livsmedelsförpackningar som vi pratade om tidigare. De råder ju nu med lagstiftningen, leksaksdirektivet. Men livsmedelsförpackningarna, vi har ju bra koll på dem då. Förutom de som innehåller bisfenol A då, men då kan vi undvika dem i det hänseendet. Men kartong är många typer och så. Här är exempel på Montessori-material som fanns ute på någon av förskolorna. Mycket trämaterial då visar sig, vilket också är positivt. Rena, bra produkter på det viset. Nu kommer vi till lite sämre saker. Det har ni fått lära er nu av både Naturskyddsföreningen och Carl Gustav, att det är lurigt med vuxna grejer. Styrs inte utan någon lagstift som skyddar barnen. Foppatofflor är ju populärt. Men varför är de mjuka? Jo, därför att det är mjukgörare i dem. Man har också hittat metaller i de här. Naturskyddsföreningen gjorde en studie längre tillbaka där man hittade allt ifrån flip-flop-tofflor till de här luriga. Det går barna barfota i. Alltså det är ämnen som går igenom huden in i kroppen. Jättetragiskt, men sånt hittar vi. Gammal elektronik. Behöver en treåring ha en miniräknare från 70-talet? Jag vet inte. Utvecklar det deras pedagogiska förmåga eller inlärning? Om man ska vara kritisk då. Men det är lätt hänt. Alltså det är ju tanken om. Det finns en god tanke, för det är ju ingen som avsiktligen på Hammarös förskolor tar in produkter för att man vill skada barnen eller utsätta dem för kemikalier. Utan det finns ju en tanke om att det ska vara roliga grejer för att de ska kunna aktivera sig. Men det är tråkigt att vi blir pådyvlade ämnen som vi inte känner till eller som gömmer sig i produkter. Då hittar vi det här. Här är också populärt. Majoriteten av de här var definitivt före 2007. Alltså PVC och mjukgörare. Plus en del andra luriga ämnen är ju just i My Little Pony. Då. Här ser vi konsekvenser av att man vill göra det mysigt. Men samlar också en hel del damm. Som inte lokalvården tar, för det är i taket och personalen har inte tid. Så det hänger kvar. Och så samlar det och dinglar ner damm då till barnen. Svårt att hålla rent då. Och det förekom på i stort sett alla avdelningar sådana lösningar. Det här är också sådana intressanta produkter. En PVC-plånbok. Som någon har skänkt, troligtvis kanske tagit med hemifrån. Jätteaptitliga maträtter till barnen. Så man kan leka lite i köket. Sen då, hur är tanken att vi går vidare då på Hammarö? Jo, vi måste ju fortsätta ha en dialog. Och jag håller verkligen med Lars Nilsson där att det finns ett otroligt engagemang hos förskolepersonalen. De säger direkt när vi hade intervjuerna, ja, vi har inte speciellt mycket kunskap, men vi vill gärna engagera oss och vi är beredda att lägga energi och tid på det här, för vi tycker det är en viktig fråga. Så allt stöd de kan få är jättevärdefullt. Min utmaning är väl lite på byggsidan. Jag gjorde en okulär besiktning och vi har precis som alla andra förskolor väldigt mycket plastgolv. Men fastighetsförvaltningen har sina funktionskrav som de kallar det. Och hävdar att man måste ha plastmattor för att klara av att städa på ett bra sätt. Och man måste ha plastmattor för att de håller bra. Jag är inte överens med det. Och jag har ju stöd från andra som kan bygga rätt. Att det går faktiskt. Så att jag jobbar vidare på det. Att få till sunda och ekologiska material även på Hammarö. Då. Och vi är ju på rätt väg, för våra nya byggnader börjar ju bli bättre. Och vi ställer betydligt högre krav nu, så att det är roligt.
Tillsammans med Karlstad och Malin som kommer efter mig, som kommer att berätta om upphandlingsbiten, så tar vi hjälp av det arbetet för att säkerställa att vi upphandlar så bra produkter som möjligt, så att ni som förskolepersonal inte ska behöva stå där och väga den här leksaken mot den andra. Utan förhoppningen är att upphandlingsenheten har styrt undan värstingarna från början. Det är också väldigt viktigt. Så att, och ur det perspektivet så är ju just Konkurrensverkets arbete nu för giftfri förskola otroligt värdefullt för oss också som sitter. För att Malin är duktig på kemikalier och jag har en allmän kunskap. Men det är så komplext så att vi behöver verkligen allt stöd man kan få utifrån också för att säkerställa att vi inte får in dåliga produkter. Och bildningsförvaltningen sätter mål och de planerar och budgeterar. Och det gäller även på fastighetssidan av kommunledningskontoret. Och den är jätteviktig. Se till att förvaltningscheferna och enhetscheferna lägger fördelningen av resurser så att det finns utrymme att jobba med frågorna. Och se till att det finns politiska beslut, för det går så mycket lättare. Det var inga problem alls för mig att få en total inventering under sommaren på alla avdelningar bekostade när jag hade det politiska beslutet i ryggen. Det var bara att köra på. Förvaltningschefen, okej, det är beslutat. Ja, då, vad kostar det? Ja, det är den här kostnaden. Ja, okej, men då vill vi dela en tredjedel var. En på fastighetssidan, en på bildning och en på kommunledningen. Så kan vi fördela det bra och då kör vi. Och sen det här nätverkandet är också väldigt viktigt. Att vi träffas och att länsstyrelsen samordnar oss. Det är också en viktig faktor. Så att vi kan föra en diskussion, en dialog. Och det materialet som vi har tagit fram på Hammarö, det liknar ju Karlstads. Och Karlstad och vi korrigerar ju inventeringsmallarna utifrån Naturskyddsföreningens mall lite utifrån våra förutsättningar och de behoven vi tyckte att vi hade. Så där är vi nu med Hammarös del då, att vi kommer att fortsätta att jobba med de här frågorna och intensifiera arbetet nu i form av att nu har vi förslag på åtgärder och prioriteringar, så nu är det dags att börja att fasa ut de här produkterna då, som vi har identifierat. Ja, tack för mig. Förskolan. Var det svårare? Det har varit svårt att hitta ersättningsprylar till exempel. Ja, vi har ju inte börjat där med ersättningsprylarna, utan det är ju någonting. Nej, det tycker inte jag egentligen kommer att bli svårt så som jag ser det. Men det tror jag mer förskolpersonalen känner bättre om det är svårt eller inte. För att det är ju, de är ju, den bilden jag har fått ifrån dem är ju det att de menar på att det är svårt därför att barnen har ju vant in sig med vissa saker och sånt, och det är kanske separationen från det är en process som man behöver beakta också, så att man inte bara plockar bort grejer och sen så är det borta. Det är en viktig fråga. Men sen är det väl det att det svåra var ju att det är så otroligt mycket. Det är plast och så återplast. Det är sådana mängder, så skulle vi liksom rensa rejält, så då börjar det bli lite fattigt på produkter i liksom förskolorna. Och det är ju tragiskt i sig, men det förklaras ju med att plasten har en låg prisbild och det är funktionellt i många hänseenden. Så är det därför vi har det liksom i byggnaden. Ja. Men det var krångligt att liksom just att lägga sig på en nivå så vi tog oss igenom alla avdelningarna på den tiden och hantera det på ett rimligt sätt utan att liksom fastna i djupet. Då. Men vi har ett gediget material utgå ifrån, det har vi ju. Ja. Ja, visst. Jag har ju varit med på några av de här diskussionerna med alla kommuner i Värmland, och tycker man har anat att ett viktigt steg, det spelar inte så stor roll hur engagerade människorna är om inte politikerna har satt ner foten och bestämt sig för det, att de ska göra någonting, alldeles oavsett vad. Men så att det här med att påverka politiken, det är en viktig förutsättning för att engagemanget sen ska kunna få verka. Ja, det underlättar, det gör det absolut, det är helt klart. Men det finns engagemang på Hammarös förskolor och inom bildningsförvaltningen. Och det är, tror jag, det är att det medialt händer mycket. Att Selma-studien finns lokalt i Värmland. Det har diskuterats och det lyfts frågor hos personalen när vi har träffat dem. Att just det är att om jag vill ta tag i de här frågorna. Och förskolcheferna är också väldigt engagerade. De visar ett starkt stöd här. Och
och tro på frågan. Och det gjorde man innan vad heter det, politiken tog beslut också. Men då kom det i form av hur ska vi göra, vad kan vi göra nu då? Med befintlig budget ungefär. Ja. Ja. Men vad ser du alternativet till plastgolv? Vad är det bästa i en sån här miljö? Först i miljö. Ja, det var en bra fråga. Alltså, linoleum är en bra produkt. Trägolv är en bra produkt. Det finns smarta trägolv som är väldigt hållfasta och bra belastningsmöjligheter. Man ska ju betänka det också att det finns olika förutsättningar så att det lämpar sig väl på olika platser i byggnaden. Men och våtrum behöver heller inte vara vad heter plastgolv i egentligen. Bygger vi med oorganiska material så finns det inga material som är känsliga för fuktpåverkan heller. Så det går ju att lösa det också. Ja. Tack så mycket. Tack. Vi är inte ensam att sköta. Vi är väldigt glada att få samarbeta med Hammarö. Vi är otroligt engagerade i det här arbetet och gräver och gräver och gräver. Tack så mycket. Ja, tack.